program för strategisk lokalförsörjning. Det är nästa ärende. Och jag läser den sammanfattningen, den är ganska kort där, så vet ni lite grann mer vad det handlar om det här. Program för strategisk lokalförsörjning syftar till att säkerställa lokalförsörjningsprocessen inom Vårgårda kommun och skapa en enhetlig syn på ansvar, lokalfrågor och processer. Det övergripande målet är att använda kommunens resurser på bästa sätt. Kommunen ska genom en lokalförsörjningsgrupp ta fram en gemensam övergripande lokalförsörjningsplan som uppdateras, redovisas och beslutas årligen. Inom lokalförsörjningen finns tre olika nivåer, en strategisk, en taktisk och en operativ. Nivåerna samarbetar och arbete sker ofta på fler än en nivå. Strategisk nivå arbetar på lång sikt 6-15 år och den mellannivån taktisk sikt på 2-5 år. Och den operativa nivån definieras bäst med innevarande budgetår. Och lokalförsörjningsgruppens uppgift är att samordna de förändrade lokalbehoven som verksamheterna presenterar. Samtliga frågor som berör lokaler och fastigheter ska gå igenom lokalförsörjningsgruppen. Deltagare i gruppen ska hålla sig uppdaterade genom omvärldsbevakning av fastighetsområdet och ha en helhetssyn kring kommunens lokalfrågor. Och detta har också hanterats i kommunstyrelsen och kommunstyrelsen föreslår att fullmäktige beslutar att det här programmet för strategisk lokalförsörjning antas och att då upphävs därmed tidigare dokument kring lokalförsörjning i principer för lokalförsörjning med internhyr antaget av KF 1992-05-13 paragraf 56 och reviderat 2002-09-04 paragraf 54. Och det här tillstyrktes i kommunstyrelsen utav Bengt Hilmersson, Centerpartiet och Gunnar Göransson, Sverigedemokraterna. Kan vi anse att detta är föredraget med vad som jag har anfört här? Svaret är ja, och jag lämnar ordet fritt. Bengt Hilmersson, Centerpartiet, kommunstyrelsens ordförande. Ja, herr ordförande, tack för ordet. Det handlar ju om att vi behöver ha lokaler och att vi använder våra lokaler på ett bra sätt. Kanske kan man ha två olika verksamheter som finns på olika tider att utnyttja samma lokal. Vår fritidsgård som kallas Bubblan har ju uppnått en jättebra kombination ihop med gymnasiets café och biblioteket. Och det finns säkert fler sådana här möjligheter som vi kan göra. Det kanske grunden till det hela, och detta är ju några år sedan nu, var när vi fick stänga Vårbergsskolan och upptäckte att här finns faktiskt lokaler så vi får plats med nästan en hel skola i Kullhögskolan. Och sen fick vi hyra moduler fri på en skola till som blev aktuell för samma sak. Men det måste finnas på något sätt en nytta för en verksamhet någonstans att inte utnyttja de lokaler som kanske finns tillgängliga just där. Att man ska fundera över hur mycket lokaler behöver vi egentligen. Hur mycket ska vi investera i? Och då är det viktigt att det finns en grupp som har hand om det här. Så vi får lite bättre kontroll och verkligen utnyttjar de kommunala lokaler vi har. För det är ju jättesynd om en lokal bara används väldigt begränsad tid i veckan. Så jag vill tillstyrka det här ärendet igen och tror att det här kan gagna oss och andra att vi begränsar våra kostnader helt enkelt på ett ganska enkelt sätt. Tack! Ja, ingen ytterligare som önskar ordet. Kan vi då gå till beslut även här? Ja. Och då har vi bara ett förslag till beslut som är tillstyrkt av Bengt Hilmersson. Kan vi besluta i enligt med det förslaget? Ja. Svaret ja. Och vi går vidare och då har vi punkt 9, kommunstyrelsens uppsikts- och kontrollplikt över
ägde aktiebolag. Och jag tror att vi ska läsa hela den sammanfattningen, även om den är lite lång. Det kan vara bra informationssynpunkt också. Jag vet Fanny Lindberg här läsa den åt oss. Ja. Tack så mycket. Sammanfattningen. Den 1 januari 2013 infördes en ny bestämmelse i kommunlagen, 6 kapitel 9 paragrafen, som anger att kommunstyrelsen årligen ska besluta om den verksamhet som kommunens bolag har bedrivit under föregående kalenderår har varit förenligt med det fastställda kommunala ändamål och utför inom ramen förenligt med det fastställda kommunala ändamål utförs inom ramen för de kommunala befogenheterna. Lång mening. Om kommunstyrelsen finner att så inte är fallet ska den lämnas förslag till kommunfullmäktige om nödvändiga åtgärder. Denna redovisning MNR utgör underlag för sådana prövningar av Vårgårda kommunens verksamhet inom helägda aktiebolag som utgör av Vårgårda Bostäder AB samt dess helägda dotterbolag Vårgårda Utveckling AB. Underlag för kommunstyrelsens uppsikts- och kontrollplikt över de kommunala aktiebolagen är 1. Föremål för bolagets verksamhet enligt bolagsordning. 2. Ägardirektiv som bland annat uttrycker att verksamheterna ska bedrivas i enlighet med de kommunala rättighetsprinciperna. 3. VD-instruktioner. 4. Dialogmöten mellan bolag och kommunstyrelse. 5. Vårgårda Bostäders årsredovisning för 2018. Synpunkterna har genom åren framförts från ägargällande bostadsbyggandet. Dialogen mellan ägare och styrelse i Vårgårda Bostäder mynnade under 2017 ut i ett arbete med att se över bostadsbyggandet över en längre tidsperiod. Vårgårda Bostäder för finansiella möjligheter att bygga i en enlighet med ägarens önskemål och målsättningar? Vad krävs för insatser och åtgärder för att möjliggöra ägarens krav på bostadsbyggande? Under 2017 gav detta arbete ägare och Vårgårda Bostäders styrelse bra underlag för att kunna fatta välgrundade beslut om hur många bostäder bolaget ska bygga årligen samt vilka åtgärder som krävs för att kunna bygga i den takt som önskas. Arbetsresulterade i ett reviderat ägardirektiv för det finansiella nyckeltal samt att nyproducerade lägenhet i siffresattes. I ägardirektivet står det att det låga avkastningsavtalet förutsätter och möjliggör att bolaget under 2018-2019 följer målet om att tillskapa 95 nya lägenheter samt bygga om 118 lägenheter. I årsredovisningen 2018 beskriver Vårgårda Bostäder arbetet med projektet som kommer att tillskapa totalt 54 nya lägenheter på Backgårdsgatan. Etapp 1 genomfördes och slutfördes december 2018, januari 2019. Projektet beräknas pågå till sommaren 2021. I årsredovisningen redogörs även för planeringen kring ytterligare nyproduktioner av 32 lägenheter fördelade på 2 husgrupper. Dock anges att försämrade ekonomiska förutsättningar infunnit sig med det att statliga investeringar slopades inför 2019. I ägardirektivet framgår att bolaget ska eftersträva god lönsamhet, finansiella stabilitet och investeringar utan ägartillskott. De definierade finansmålen för bolaget är soliditet och avkastning på totalt kapital. Solidaritetskravet som definieras i ägardirektivet är satt till minst 12% och av avkastning på totalt kapital är satt till 1,3%. I Vårgårda Bostäder AB årsredovisning kan utläsas att resultatet före bokslutsdepositioner och skatt blev 1,3
1,04 miljoner kronor. Det goda resultatet 2017 kan härledas att bolaget sålt fastigheten Smörtina 6. Årets resultat är dock inte det lägsta sedan 2014 och kan framförallt förklaras med att 1. Lägre hyresintäkter på grund av lågt förhandlad hyreshöjning och lägre uthyrningsgrad för både lägenheter och lokaler. 2. Högre jämförelsestörande poster med utrangering samt 3. Ökade personalkostnader. Underhållskostnader minskade något i jämförelse med 2017. Det konstaterades också att bolagets soliditet uppgår till 16% och anledningen till att soliditetsmåttet ökat dramatiskt mellan 2016 till 2017 beror på fastighetsförsäljningen. Soliditeten är högre än vad som framgår av ägardirektivet. Det andra nyckeltaget i ägardirektivet, avkastning på totalt kapital, kan utläsas i årsredovisningen för 2018 och utgår till 1,1%, vilket är 0,2 procentenheter lägre än uppsatt avkastningen ägardirektiv. Via det underlag som reglerar bolagens verksamhet och genom de dialogmöten som hålls mellan bolag och kommunstyrelse bedöms att kommunstyrelsen har nödvändig uppsikt och kontroll över de kommunala aktiebolagen. Det var den beskrivningen där, ja. Tack. Och så har då kommunstyrelsen hanterat det här och kommunstyrelsen då föreslår fullmäktige beslut att upprätta skrivelse kring kommunstyrelsens uppsikt och kontrollplikt över de kommunala aktiebolagen för år 2018 godkänns. Kan vi anse att ärendet är föredraget? Svaret är att jag lämnar ordet fritt. Helene Persgrund, Miljöpartiet, varsågod. Tack för ordet. Det är ju vissa av oss som har varit igång med kommunala angelägenheter sedan klockan 8 i morse. Och då har vi fått en hel del ny information, så att jag har bara en fråga eller en sak som jag vill ta upp här med anledning av vad vi hörde på under dagen idag. Och det var att vi håller på att arbeta för att få ner en del kostnader i kommunen. Och det här gäller då att vi försöker ha hemmaplanslösningar. Det kan vara personer som har varit på behandling och som kommer hem igen och som till exempel behöver en lägenhet. Och då fick vi till oss att det här kan vara svårt att lösa ibland, för vårt bostadsbolag vill inte hyra ut. Och då tänker jag att det här är ju någonting som ägaren då behöver kontrollera, att bolaget följer ägardirektiven. Och när man läser vad som står i ägardirektiven så finns det ju en skrivning där att bolaget ska medverka till att det finns bostäder för utsatta och svaga grupper. Och då tänker jag att det är viktigt då att man påtalar detta och att man bestämmer sig för att, vad betyder det här? För det blir ju ett dilemma när vi faktiskt vill försöka lösa situationen för de här utsatta människorna. Och det blir ett hinder att man inte hittar en egen bostad. Och det är ju en av anledningarna till att vi har kommunala bostadsbolag. Så att jag vill skicka med det här att vi kan ha den dialogen under dialogmöten med bolaget. Mikaela Engström, Moderaterna. Tack så mycket, herr ordförande, fullmäktige och åhörare. Precis som Helene så hörde jag den här informationen idag, och som ordförande i Vårgårda Bostäder har vi därmed också initierat en dialog tillsammans med socialtjänsten
angående just detta, för det är självklart att Vårgårda bostäder måste också ha sitt ansvar. Vi har en ägare och det är kommunen, punkt slut. Att vi får hem utsatta människor har en extremt stor bärighet på vår ekonomi. Vi har placeringar idag som kostar miljontals kronor som vi egentligen inte ser att vi får någonting betalt, eller vi får ingenting tillbaka för den behandlingen som de får. De kommer inte ut i ett normalt liv ändå. Där har Vårgårda bostäder som ett allmännyttigt företag också ett stort socialt ansvar. Det måste vi ta. Det som har hänt är olyckligt, men det är en människa som skulle tillbaka in i kommunen från en placering. Han har sedan tidigare bott, eller den här personen har sedan tidigare bott i bolaget och inte skött sig. Därmed så anser inte bolaget att det har varit lämpligt att han flyttar tillbaka. Men där måste bolaget och kommunen hitta en lösning tillsammans så att den här människan också kan få bo i vår kommun såklart. Tack. Ja, jag har ingen ytterligare på talarlistan. Jo, Bengt Hilmer från Centerpartiet. Tack, herr ordförande. Jag kan bara förstärka det som har sagts både från Helena och från Mikaela här. Det handlar ju om personer som är våra medborgare och som vi ska ta hand om. Och det handlar också om att redan från början, alltså inte flytta iväg någon, utan personen måste ju kunna få ett fungerande liv i den plats som personen är van vid att bo. Och att bli bortflyttad och sedan komma tillbaka och sen kanske komma tillbaka till samma livsmönster som från början var destruktivt både för personen själv och för omgivningen. Alltså, då har ju ingenting hänt. Och då har vi ju gjort en insats från kommunen till väldigt, väldigt lite nytta. Så just detta att kunna göra saker på hemmaplan för att förändra någon persons liv till det bättre, det är jätteviktigt. Så, och vi har en ägardialog i nästa vecka. Och vi är just i färd med jag och Mikaela här och sätter upp dagordningen för den. Och det här är en av punkterna som vi har pratat om. Det var den punkten jag inte kom ihåg när jag pratade med dig i morse. Det är just en av de här punkterna som vi tänkte ta upp på den här ägardialogen. Att vi behöver ha allmännytta. Det är det som kallas allmännytta. Det är därför vi driver ett kommunalt bostadsbolag. Annars, det är ju det som är det speciella med de kommunala bostadsbolagen. Det är ju det här att vi kan göra lite mer än bara en bostad. Så det tycker jag är viktigt. Tack. Ja, ingen på talarlistan är väl redo att gå till beslut? Svaret är ja, och det föreligger endast kommunstyrelsens förslag till beslut. Kan vi besluta enligt med kommunstyrelsen? Svaret är ja.